Jag heter Elin och jag läser maskinteknik mitt tredje år. Just nu sitter jag i valnämnden och det är vi som arrangerar fullmäktigevalet. Jag heter Erik och pluggar data. Just nu sitter jag i valnämnden. Hi, I'm Josephine. I study industrial engineering and I'm a part of the student union council election committee this year. Tjena allihopa, Gustav heter jag. Just nu pluggar jag Zeta. Just nu sitter jag även i valnämnden. Fullmäktige är som sektionsmötes fast mycket större och bättre budget och större beslut. Fullmäktige är som kårens sektionsmöte fast mycket större och har fetare budget. Just nu så har kandidaturen öppnat och du som chalmerist kan ställa upp. Det finns mer information på vår Facebook-sida. The candidacy period is open now. If you're interested in running, check out our Facebook page, facebook.com/fumval. facebook.com/fumval.